Så, god eftermiddag och välkomna till detta seminarium om eleffekt och överföringskapacitet. Den svenska elproduktionen är det inget stort problem med för närvarande. I början på veckan så hade vi en stund när Sverige exporterade mer el än vad kärnkraften i Sverige totalt producerade. Det händer inte ofta. I morse var jag på ett seminarium där en företrädare för Northnode som försöker locka till sig elintensiv industri berättade att Sverige hade lägst elkostnad för elintensiv industri i hela Europa. Och man försökte få hit fler företag som skulle göra av med mycket el. Samtidigt så har det varit ungefär 5 seminarier hittills som har handlat om hur svårt det är att få fram elen till vissa företag och expanderande delar av storstäder i Sverige. Jag hoppas att detta seminarium ska hjälpa till att göra situationen tydlig så att vi är fler som förstår hur läget är och lite grann om de formella lagarna, reglerna och möjligheten att hantera den här situationen på ett bra sätt och ett ekonomiskt effektivt sätt. Jag ska börja med att lämna ordet till Metta Ivarsson som är gruppledare för Miljöpartiet i Skåne-regionen och som ska presentera hur ni uppfattar situationen. Ordet är ditt. Tack. Jag tror det är nästa gäng som ska presentera hur situationen är nu. Jag har fått i uppdrag att säga ett par ord vilka ansträngningar som har gjorts i Skåne det sista decenniet när det gäller energiförsörjning i allmänhet men elenergi i synnerhet. Ska vi se hur jag klickar igång mina bilder här. Ta-da! Nej, det är på slutet. Nu är du allra fel ända. Det var sista bilden. Näst sista bilden. Tänk du nog ändå att vi börjar från början. Och tekniken jobbar. Ja, men då börjar jag lite i alla fall. Region Skåne är ju inte ansvariga för elnätet som ni säkert vet allihopa, inte ansvariga alls. Men det vi är ansvariga för det är att vi är regionalt utvecklingsansvariga. Och som regionalt utvecklingsansvarig så är hur elnätet fungerar för hela vårt samhälle, för våra företag, för våra invånare av oerhörd vikt naturligtvis. Har vi någonting på gång eller inte? Det är på väg. Och lite tekniska bekymmer här kan vi säga till dem som kanske tittar på länk. Hoppas att vi får upp några. Se moderatorns blicka här, vilket tempo jag förväntas hålla resten av föredraget. Det har ändå varit fint. Och nu är någonting på väg in i datorn här. Tada! Här har vi en nulägesbild hur det ser ut i Skåne elanvändningen. Vi har med 13 terawattimmar. Vi producerar bara 3, så vi har ett kraftigt elunderskott. Och man ser att fördelningen är ungefär en tredjedel på boende och en tredjedel på industri och en tredjedel på offentlig förvaltning och service med mera. Jobbar här? Jo, nu så är vi igång. Vi står inför en klimatkris, det behöver jag inte heller påpeka. Och vi behöver skyndsamt ställa om till fossilbränslefritt. Samtidigt som vi har ett problem med effekt. Brist i Skåne, så har vi samtidigt ett omställningsarbete att göra som kräver att vi antagligen använder mer el. Och Region Skåne är med och påverkar här, ska vi se. En sak vi behöver göra är ju att vi energieffektiviserar. Att den el vi redan har måste vi använda smartare. Och här har vi arbetat, inte minst med våra egna fastigheter i Region Skåne. Och vi har ett ganska stort fastighetsinnehav naturligtvis.
Vi byggde Sveriges största passivhus. Det var i alla fall störst när det invägde 2016. Vad jag inte säga om det är det idag. Ett rättspsykiatriskt centrum i Trelleborg. Regionservice har upphandlat 100% förnyelsebar kyla och värme från våra fjärrvärmeleverantörer till 2020. Och detta är ju på plussidan här, eller minus som det är formulerat här. Vi har också egna kraftverk. Vi har visserligen all el vi köper idag är bra miljömärkt el. Men genom att ha egen produktion så bidrar vi också till en ökad produktion av grön el. Och vi äger ett antal vindkraftverk som står uppe i Småland faktiskt, i Hultsfred tror jag. Men för att ställa om till ett hållbart samhälle så krävs det ju i sina delar mer energi. Och vi jobbar ju väldigt med att elektrifiera trafiken, och busstrafiken i städerna är på väg att bli elektrifierad. Landskrona var den första större staden i Sverige som blev helt elektrifierad här i fjol. Vi jobbar ju också i Skåne hårt med att få till en järnvägsutbyggnad. Vi hoppas i framtiden att mer både gods ska kunna flyttas från lastbilar till järnväg, och att naturligtvis passagerare ska kunna flyttas från flygplan till höghastighetståg och från bilar till vanliga tåg. Och det kommer också kräva en ökad energibrist, eller energi, hur man än vänder och vrider på det. Vi jobbar ju också som regionalt utvecklingsansvariga för att få hit större investeringar. Och vi har ju lagt stora resurser på att få bland annat ES1 och Max 4 som är gigantiska forskningsanläggningar till Lund. Och det är ju anläggningar där vi hoppas också att forskningsresultaten ska vara viktiga för omställningen i framtiden. Men man kommer inte undan att de kräver en enorm energi. Vi har också spårvagnslinjer som är miljösmart men kräver elenergi. Och vi har bland annat en laddningsstation för sjöfart. Och vad säger skåningarna om detta då? Jo, de vill ställa om. Vi frågade 3000 skåningar i Skånepanelen som vi har. Och man är beredd att ändra sitt beteende. Man vill ställa om för ett hållbart framtid. Så vi har dem med oss, känner vi. Och vad säger siffrorna? Ska jag bara hänga mig själv här. Jo, vi hade det tidigare målet 2020 att vi skulle ha minskat med 30%. Och det nådde vi redan 2015. Trots att befolkningen växte med 235 000 personer under denna tiden. Och några av de framgångsfaktorer vi kan se har väl varit att framförallt har det handlat om att vi har fasat ut oljan från villor. Men också att industrin har gjort sig av med sitt oljeberoende. Men sen har vi också ett gott samarbete i Skåne mellan länsstyrelse, kommunförbund och Region Skåne som heter Klimatsamverkan Skåne, där vi gemensamt tar fram strategi. Och där har vi då en ny strategi som antogs 2018 som säger att vi ska bli fossilbränslefria i Skåne 2030. Och alltså sänka de nästa två tredjedelar. Vad det gäller Skåne så säger vi själva, alltså Region Skåne, att vi ska vara fossilbränslefria 2020. Och så här ser det ut idag. Man är 95% i kollektivtrafiken, och all den allmänna kollektivtrafiken blev fossilbränslefri redan förra året. Det som är kvar är en del mer, inte den reguljära kollektivtrafiken utan färdtjänst och annat. Och vad det gäller hela Skåne är man uppe på 96%, så att detta kommer vi i mål med 2020. Och här är också ett exempel från ett av de samarbeten vi har tillsammans i Klimatsamverkan Skåne, där man har haft ett projekt för att sänka växthusgasutsläppen i ett antal 10 skånska kommuner. Och med hjälp av detta projektet så lyckades man på 2 år ta bort en förbrukning av diesel med 6,4 miljoner liter. Och det motsvarar 100 000 resor med dieselbil tur och tur mellan Malmö och Stockholm. Så detta var några väldigt korta nedslag i vad vi har gjort för att, i den här frågan de sista åren. Och det jag egentligen vill summera är att vi som region, vi är på tå i de här frågorna. Vi är regionalt utvecklingsansvar och detta spelar väldigt stor roll. Det är också så att för att Skåne ska kunna fortsätta i sin utveckling och sin omställning till ett hållbart samhälle så är det avgörande att vi både har tillgång till klimatsmart el och att vi har en hög leveranssäkerhet. Men det är också så att i den här omställningen som jag har försökt visa på vågen här emellan så kommer det i delar kräva då att vi elektrifierar och för över till mer elenergi. Så att det är ju dubbelt. Så det var en kort summering bakåt. Tack! Tack ska du ha! Föredömlig tidshållning trots de tekniska problemen. Tack för det.
Skåne är ju inte ensamt om att ha ambitioner att bli klimatneutrala och att göra detta genom elektrifiering. Vi har Stockholm som ett annat exempel där man också har lyckats få 100% förnybar kollektivtrafik genom Stockholms lokaltrafik. Så att jag ska bjuda upp nu regionrådet Gustav Hemming att berätta om Stockholms situation. Tack så mycket. Jag heter Gustav Hemming och har faktiskt varit regionråd eller tidigare landstingsråd sedan 2006. Och under åren 2006-2018 var jag landstingsråd i Region Stockholm. Sedan 2014 är jag ansvarig för tillväxt- och regionplanenämnden. Och vid årsskiftet blev vi ju region och fick det regionala tillväxtansvaret som till stora delar ligger under mitt ansvarsområde. Och jag delar ju väldigt mycket, jag har ingen presentation här, men jag delar väldigt mycket av det som Märta nyss har presenterat här. Vi behöver ha otroligt tuffa klimatambitioner. Vi har kommit långt i båda våra regioner, både med vår egen verksamhets klimatomställning och att bidra till mer hållbar utveckling och kraftiga sänkningar av koldioxidutsläppen i våra verksamheter. Och det här vill vi ju göra samtidigt som vi är framgångsrika storstadsregioner som kan bidra till att välfärdsmaskinen Sverige fungerar. Och då är det precis som du säger att el är en väldigt viktig nyckel för att vi ska kunna klara båda dessa delar. Jag är särskilt oroad. Alltså, förra hösten hade vi ett möte med Tillväxt- och regionplanenämnden där vi fördjupade oss i elfrågan. Den uppfattades då inte som akut, men vi kunde få klart för oss, vilket inte var så uppmärksammat då, att vi har några kritiska år framför oss innan vi 2028 får ny stark ökad kapacitetsöverföring från norra Sverige, inte minst, till Stockholmsregionen. Men allt detta har nu aktualiserats på ett mycket mer akut sätt, eftersom vi har fått signaler om en snabbare avveckling av kolet i Värtaverket, vilket är bra. Det politiken har sagt från Stockholms sida till 2022. Men företaget som är hälften privatägt och ska drivas på marknadsmässiga grunder har med anledning av den aviserade höjningen av kraftskatten sagt att det här ska ske redan 2019. Om inte den ändras. Det finns lite olika lösningar här som man kan tänka sig för att klara den kortsiktiga situationen. Men det är förstås oerhört allvarligt för vår region när vår nätoperatören Ellevio säger att redan i höst kommer de att neka nya elabonnemang. Alltså, det här är en fråga inte bara för miljön utan det är i högsta grad en fråga om Sveriges trovärdighet och konkurrenskraft om vår huvudstadsregion inte kommer att kunna ha nya företagsetableringar. Det är också någonting som kan hota drifttagandet av de nya tunnelbanelinjerna, elektrifieringen av vår bussflotta. Det är mera lokala behov när det gäller elektrifieringen av bussflottan, men likväl har vi inte möjlighet att teckna nya elavtal i Stockholmsregionen, så kommer det förstås att vara förödande för det som kanske har varit en av Sveriges och Stockholmsregionens stora internationella konkurrensfördelar. Tillgången till bra el och en väldigt hög leveranssäkerhet. Så att jag är väldigt glad att ha blivit inbjuden till det här seminariet i en viktig framtidsfråga där vi måste jobba långsiktigt men där det också finns väldigt akuta problem att ta tag i. Vi måste ha tuff miljöbeskattning, det är jag för, säkert de flesta i min region också. Men det behövs nu ett statligt engagemang för att se till att lösa knutarna under övergångsfasen. Och sen behövs det förstås att vi gemensamt jobbar för att effekthanteringen i Sverige blir framgångsrik under den period framåt när vi faktiskt kommer behöva mer och mer el. Så att jag tror nästan jag stannar där och säger att det här är en oerhört viktig fråga. Vi krokar gärna arm med de andra storstadsregionerna i att säkra den här frågan.
Tack. Tack ska du ha. Du får gärna stanna på scenen. Ja. Jag bjuder upp Louise Eklund, också regionråd i Skåne, som kanske vill säga någonting om läget just idag. Ja, tack så mycket. Nu kommer jag just att säga precis samma saker som du sa, Gustav, men det visar väl på att problematiken ser ungefär likadan ut. Men jag tänkte börja med, jag hoppas att vi kan, det kan vara lite klargörande, en hel del begrepp som är svåra att ta sig till. Och det, ibland pratar vi slarvigt om elbrist, och det har vi ju inte på totalen i Sverige. Det produceras tillräckligt med el. Det vi har är en effektbrist, det vill säga att vi kan inte transportera den elen som faktiskt produceras i de norra delarna av Sverige ner till de södra och även till Stockholm, Mälardalsregionen, liknande problematik. Så att om vi säger att det är infrastrukturen för el som vi har ett problem med, inte elproduktionen. Och där har vi ju, detta har vi ju vetat ett bra tag, men det har ju blivit akut för oss i Skåne, det kanske det senaste året. Och det vi ser då, som vi säkert kommer att höra mer från till exempel Pågen här, det är ju dels företag som då inte, som vill expandera, vill bygga ut, vill nyanställa, men som inte kan få tillräckligt med el för att klara av att göra en sån utbyggnad. Och det är ju helt absurt att vi i Sverige 2019 har den problematiken att vi inte kan ha en sån hygienfaktor som elektricitet på plats för att göra en sån här utbyggnad. Men det är inte heller bara, vi pratar Stockholm, vi pratar Malmö, men detta är ju som vi ser det i Skåne, då har vi hamnarna i Ystad, vi har hamnen i Trelleborg, vi har Helsingborgs batteridrivna färja här. Det är ett mycket större problem än bara i storstäderna, där är det mest akut. Men det påverkar ju hela vår region eftersom det vi kan stoppa in i Malmö påverkar hur mycket vi kan stoppa in i Ystad. Så att om någon får tillåtelse för att få göra en investering som då är väldigt drivande i elkonsumtion, ja, det är direkt konsekvenser för andra områden i Skåne. Men vad vi också då ser, som Metta var inne på här innan, det är ju att vi har väldigt högt ställda klimat- och miljöambitioner i hela Sverige, som också i vissa fall kommer ju från regering och från nationellt håll. Vi kommer inte klara att leva upp till dem om vi inte får elen till att göra den elektrifieringen av samhället. I Skåne har vi varit väldigt pådrivade att elektrifiera vår egen trafik, men också att se till att skapa förutsättningar för bilister att ställa om till en elektrisk bilflotta. Vi kommer inte klara av det om vi inte har el i våra uttag och laddar den här infrastrukturen med. Och för oss i Skåne, där vårt samarbete med Danmark och med Tyskland, visst man även hela vägen upp i stringkorridoren till Oslo, är helt avgörande för att vi får en kompatibel infrastruktur. Där är el är själva kärnan i den. Och kan vi inte idag ta och sörja för de behoven vi har, hur ska det se ut om 5 år, om 10 år, hur ska det se ut när Fehmarn Bält står färdig och vi får stå för en väldigt stor godsökning i vår region? Tack för det. Då ska vi få höra ett riktigt konkret och bra exempel på hur det här kan ställa till det för ett företag. Anders Karlsson, vd på Pågens. Du har blivit mer refererad och omtalad under veckan än du vet. Alla har hänvisat till detta magnifika exempel. Så nu får du beskriva vad som har drabbat er. Ja, och som ni alla förstår hade jag ju helst vilja slippa att stå här. För att vi har ju då stora expansionsplaner. Vi sitter med ganska ålderdomliga linjer som vi behöver förnya etc. Men framförallt tittar vi på tillväxt. Alla företag som vill överleva måste växa för att kunna kompensera sig för kostnadsökningar. Det gäller även med samhällen. Alla samhällen som vill överleva måste ha en tillväxt. Och därför har vi beslutat för att öka våra investeringar i Malmö. För att dels kunna öka vår export. Vi är en del av tagig på den svenska livsmedelsstrategin där. Plus att vi produktutvecklar och avser att växa. Vi har, trots den situationen som är, så har vi redan idag tagit och gjort en hel del investeringar. Vi investerar ungefär drygt 25 miljoner i energieffektivisering för ett antal år sedan, vilket har gjort att vi har sänkt vårt energibehov bara i Malmö med 15% på vårt bageri. Vi köper grön el, vi använder biogas, så vi försöker vara med i hela den här omställningen. Och nu har det kommit till en situation att vi kan inte fullgöra den investeringen där vi vill öka vår kapacitet från 85 000 till 120 000 ton. Och då ställs vi för en situation, hur ska vi agera, vad ska vi göra? För vi måste växa, vi vill ha ett livskraftigt bageriföretag. Vi har bakat bröd i 140 år, vi är inne på den femte generationen och vi vill självfallet fortsätta den resan. Så vi hoppas vi får besked här i september att det här löser sig och vi har en jättegod dialog och diskussion med både Ion och Malmö stad kring det här. Men
det kommer säkerligen lösa sig för oss, men då har vi bara flyttat problemet någon annanstans. Kan du berätta hur den där dialogen har gått till? Hur har det utspelat sig, så att säga? Vad har ni sagt? Vad har de svarat? Hur långt har ni kommit? Hur tror du att det löser sig för just er? Ja, E.ON är ju väldigt fokuserad på att lösa det här. Och när vi pratar med E.ON så säger de ju att ja, kan vi bara vänta med den här nedstängning som nu kommer ske på den lokala produktionen? Det vill säga att kan vi fasa in den här skatten? Så vad vi förstår så kommer de kunna hålla igång Heleneholmsverket till exempel för att hjälpa till med situationen här. Och Malmö stad säger självfallet att det är jätteviktigt att ni är kvar. Vi är Malmös näst största privata arbetsgivare. Vi har över 800 anställda. Vi är en stor integrationsmotor med 38 olika nationaliteter. Så de säger sig vara villiga att prioritera och säkerställa att de ska försöka lösa det här. Och vi utgår ifrån att vi kommer få ett positivt besked. Men det är klart att vi har fått sitta i massor med diskussioner med både E.ON och Malmö stad för att försöka liksom se hur kan vi hitta en gemensam färdplan framåt. Hur många megawatt var det ni begärde? Det är ytterligare 10 megawatt. 10 megawatt, och det är kontinuerligt under hela året, eller hur är det, hur mycket kommer ni använda av? Jag är inte riktigt insatt i det, men vi kan väl säga som så att vår högtid är ju julveckan med julbröd och liknande. Och det vore ju trist att inte man skulle kunna få sin kavring till sillen eller sina vörtbröd till sillmackan på grund av att vi inte kan leverera el. Så jag menar, man måste ta höjd. Man måste ta höjd när man gör stora investeringar, och det gör ju även samhället. För annars så kan man ju ta det här exemplet med nu att vi ska investera 700 miljarder, om jag förstår, snabbtåg. Den investeringen hade vi inte behövt göra. Då hade vi bara behövt pytsa ut lite pengar i stamnätet, så hade vi bibehållit kapaciteten. Så det ligger ju sakens natur att när man gör stora investeringar, oavsett en företag eller samhälle, så investerar man ju för framtida tillväxt. Det här linjen som ska hålla 40 år. Ja. Kan jag komma in med bara en replik? Ja, just. Ja. Jag tänker det är jätteviktigt det du säger, just den arbetsmarknadsaspekten av det. Det är inte bara en energifråga. I Malmö har vi en arbetslöshet på 14%, den är dubbelt så hög som resten av riket. Att vi får tacka nej till företag som vill expandera och skapa nya arbetsplatser, det hamnar väldigt fel i ett läge när vi är väldigt utsatta. Och sen tänker jag, vi kanske kommer att öppna upp för det sen, men en konkret sak som man ju lyfter, det handlar om att vi har en lagstiftning som gör det väldigt svårt att investera i elinfrastruktur som produceras lokalt. Så att vi behöver hitta solceller är ett sätt till exempel, men det är väldigt svårt att koppla in dem på befintligt nät, och vår lagstiftning tar inte helt och går i takt med det. Så det är väl en konkret sak hur man hade kunnat jobba och hur vi behöver ändra vår lagstiftning för att uppmuntra den typen av investeringar. Ja. Och vi tittar på solceller, men nu råkar det förhålla sig på det sättet att vi bakar på natten. Nej, men solcellerna kan ju vara andra som har investerat, men ni kan köpa av det nätet, men idag är det inte möjligt att göra på. Man behöver inte själv äga solcellerna, men någon behöver drifta och få på plats dem. Okej, då ska vi konstatera att E.ON är inte här, men de har du sagt är konstruktiva. Så har vi Svenska Kraftnät som står för det här storkraftnätet, det högspända nät som transporterar el just från norra till södra Sverige, och som sen E.ON och andra nätägare tar sin el ifrån. Kan du förklara det här problemet i Sverige, hur det ser ut och vad er uppgift är? Jag kan börja med att förklara lite vad den roll som Svenska Kraftnät har. Ja. Dels så står vi inför en väldigt stor energiomställning, och det som Etta var inne på så sker ju det nationellt. Och fram till 2040 så är det 100 terawattimmar ny förnybar produktion som ska integreras i systemet. Och det är hela svenska behovet är ungefär 150, så det är extremt stor andel ny produktion. Och den här nya produktionen är ju då inte planerbar. Det blåser när det blåser och ibland blåser inte. Och det ser vi redan nu att en normal vinter, enligt våra beräkningar, så redan i vinter så kommer Sverige som nation ha ett underskott av effekt. Så vi har jättemycket el när det blåser. Men när det är kallt och inte blåser, då har vi ett underskott. Så då är vi beroende av importen. Och Svenska Kraftnäts roll är ju dels att vi har systemansvaret. Så vi ser till att det är balans i systemet varje minut, varje timme, året runt. Det vill säga att det är 50 hertz. Och då måste produktion och konsumtion alltid vara i balans. Och det blir mycket svårare nu när det är icke-planerbar produktion eller vindproduktion.
Så vi investerar väldigt mycket i automatisering, IT-system. Tillsammans med Statnet i Norge så ska vi investera enligt första beslutet 1 miljard i ny automation för kraftsystemet. Den andra rollen är att vi är stamnätsägare. Så vi står ju för alltså ryggraden i kraftsystemet, överföringen som går genom hela Sverige och som matar ut i regionnäten. Och här har vi ett väldigt kraftigt investeringsprogram redan beslutat. Vi har ungefär i planeringen 50 miljarder som ska investeras i stamnät de kommande 10 åren. Å andra sidan så är stamnätet ganska gammalt. Sverige var väldigt tidigt ute. Redan på 40-talet byggde ut stamnätet. Det innebär att en hel del stamnätsledningar är ålderstigna och behöver bytas ut av det skälet. Och då tittar man på hur mycket stamnätsledning vi ska nu bygga de kommande 10 åren. Så är det dubbelt så mycket som man jämför med de 3 senaste decennierna. Mm. Så det har vi framför oss. Det är enormt spännande uppdrag. Mm. Och när det gäller nätkapacitet, som det pratas väldigt mycket om, så är ju den akuta situationen ofta uppkommet för att vi har lokal effektbrist. Det är när lokal produktion har varit planeringsförutsättningen för hur mycket man har i abonnemang mot Svenska kraftnät. Och så stängs den, då blir det akut effektbrist. Och det är otroligt tråkigt förstås. Och vi är något hellre än att bygga ut stamnäten. Men det är ledtider i det att bygga ut. Men det är två, alltså egentligen är det ännu krångligare så att säga. För att ja. du har det här, du berättar om effektbristen totalt sett i landet. Men här ja. Har vi det här att det är lokalt i några storstadsregioner. Och då finns det ju inga ekonomiska mekanismer alls. Hade det funnits ett prisområde Malmö, då hade de här kraftvärmeverken kunnat drivas vidare. För då hade priserna ibland varit höga när det var effektbrist. Men nu syns inte det. Eller? Nej, precis. Eller hur? Så är det. Det är, ja. Betals, alltså det är bara en energi endast marknad, en energy only marknad idag. Men om jag ska kommentera lite specifikt för Stockholm då. Börja med det, Gustav. Så, där investerar vi 13 miljarder och det är ett program som började redan för 10 år sedan. Och det rullar på enligt plan, men det är väldigt komplicerat att dra nya stamnätsledningar genom Stockholm. Vi har Arlanda vi måste passera, vi har industriområden, vi har kolonilotter ta hänsyn till, bostadsområden. Vi borrar till och med en tunnel under Stockholms centrum för att ta fram en kabel. Och det hela den investeringen bara det är 3 miljarder. Så att vi har väldigt mycket på gång, men tyvärr så ger det kapacitet bortåt 2027-2028 som du sa. Nu tittar vi tillsammans med Ellevio och Vattenfall på mera kortsiktiga åtgärder också med att använda ny teknik. Och det kan avhjälpa kanske de kommande åren. Men just nu är med att den lokala produktionen som ändå är 20% av det som Ellevio behöver just nu, den stängs nu 2019. Och då är det från etta till nolla direkt, momentant. Och då är ledtiderna att bygga kraftledning kanske 10 år med 8 års tillståndsprocesser och planering och 2 års byggtid. Men när då E.ON säger att de kan inte ansluta några tiotal megawatt till, vad använder de då för kriterium? För skillnaden mellan energi och effekt är just det där att det är momentan effekt som man då inte känner att man kan garantera. Är det när man tror att det kommer hända en timme per år eller ett dygn på 10 år? Eller vad är liksom, hur snäva är kriterierna för att säga nej till nya anslutningar? Du måste ju kunna garantera det alla tider, året runt. Och det är det som är problemet. För Meta var inne på att det är ganska liten andel av elen som produceras i Skåne. Men tittar man på just på Malmö så var det faktiskt när Öresundsverket var i drift så stod den för 35% av toppeffekten. Och 2016 då bestämde E.ON eller Uniper att stänga det. Då försvinner 35%. Va? Och då är vi har precis startat vårt uppbyggnadsprogram, men vi har ju alltså ledtider på 10 år att bygga kraftledning. Och vi kan inte momentant ersätta det. Och sen är det då Helene Holmsverket som är då i risk nu. Och det, ja, förlåt, där. Ja. Och då har vi diskuterat och tittat på E.ON om vi kan ge med kortsiktiga åtgärder. Så vi har faktiskt medgivit ytterligare 20% kapacitetshöjning för Malmö och Östra Skåne. 300 megawatt. Så att
Vi jobbar på det tillsammans med E.ON, men vi har de här långsiktiga infrastrukturplanerna att ta längre tid. Så är det ju, och jag tänker, så är det absolut. Skillnaden är ju att som man kan kritisera E.ON också för att stänga ner, absolut. Ja. Samtidigt så är de ett bolag som verkar på en marknad som ska ha kunna göra vinst på det de gör. Mm. Och själva syftet med den här skatten nu som gick in, det var ju just att fasa ut. Så de agerar ju bara i enlighet med vad regeringen önskade. Precis. När man la fram det. Men skillnaden mot till exempel er verksamhet är ju att ni är ju regeringens myndighet som då, ja, kan man säga har ett annat samhällsansvar än vad en privat aktör ska ha. Och om jag utgår från vårt perspektiv i Skåne så blir det lite märkligt att man drar undan en väldigt stor del av den befintliga elproduktion vi faktiskt har utan att kompensera det med någonting annat. Och att inte, ja, vi får inte riktigt någon draghjälp i hur vi kan försöka. För man vill inte ändra lagstiftningen, man vill inte kompensera på något annat sätt. Och det är väldigt långa ledtider i att bygga ut. Vi har också en dator på 2028. Det är ju helt ohållbart. Och därför känner vi oss väldigt utlämnade. Att man, där är liksom ingen som vill ta helhetsansvaret. Och jag misstänker att ni känner samma sak uppe hos er. Vi blir inte kompenserade för det bortfallet i som nu är till exempel med Helena Holmsverket. Per, enligt ellagen i tredje kapitlet där det står om anslutningsplikten för nätägarna, så står det att de är skyldiga att ansluta nya kunder inom 2 år om det inte finns särskilda skäl då. Ja, precis. Vad är det för särskilda skäl som ska göra att man kan slippa? Ja, det ska finnas tekniska förutsättningar att ansluta, och vi har ju ansvar för driftsäkerheten. Så att, och det handlar helt enkelt om att undvika att inte hela landsänden blir svart. När vi går i effekttopp och vi är tvungna att koppla bort delar av nätet. Mm. Det handlar om driftsäkerhet. Ja. Men vad är de här skäliga motiven man kan ha? Är det prövat någon gång? Inte vad jag vet att det inte är prövat. Då. Men finns det inte effekt eller nätkapacitet för att föra in effekt, så finns det inte. Och då måste vi bygga bort det. Vilket vi gör då med det här stora utbyggnadsprogrammet. Så vi har ju vissa kritiska ledningssträckningar här i Skåne då, från Hurva till Seg och Seg till Barsbäck, som måste byggas ut. Och när de är ersatta, då kan vi ge hela behovet till hela Skåne. Va? Mm. Men tyvärr är det då några år bortåt. 2026. Hur många då? Vad är det som gör att det tar så lång tid i Skåne? Det är ju bara jordbruksmark. Ja, men det är inte så bara det heller. Utan vi har en väldigt stark miljöbalk. Ja. Med ett stort antal intressen att ta hänsyn till. Och vi lämnar då in en koncessionsansökan till EI eller Elmarknadsinspektionen. Ja. Som ska pröva den enligt miljöbalken. Och det är så det är. Det är en demokratisk process och det måste vi ta hänsyn till. Och sen jobbar vi med att snabba upp de här processerna. Och regeringen har ju också gett ett uppdrag till nätkoncessionsutredningen. Som har hittat flera viktiga förbättringar eller förkortningar då. Som kommer att implementeras. Men ändå, vi pratar kanske upp till 2 års förkortning av en tid som är 8 till 10 år idag. Ja, Gustav? Först måste jag säga att ni får vara försiktiga med Hurva, för min mormor kommer därifrån. Oh. Men, vårt finansregionråd, regionstyrelsens ordförande hos oss, Irene Svenonius, har ju föreslagit att regeringen borde tillsätta en förhandlingsperson för ni har ju inte ett fullständigt mandat och fullständiga resurser att ratta konkret, kan jag säga. I Stockholmsregionen är det så att Stockholm Exergi hävdar att de kan öka sin produktion för att täcka upp för den här tillfälliga bristen om Ellevio är beredd att stå en del av den ekonomiska risken, och Ellevio pekar på Svenska kraftnät och ni har inte det mandatet, utan här, vad jag erfar, så krävs det ett regeringsbeslut att de ger er en inriktning här att göra det. Jag har stor respekt för er roll. Det är naturligtvis extremt viktigt att inte alla andra elkonsumenter drabbas bara för att vi skulle ta för lätt på att släppa in nya abonnenter. Ja. Men frågan är, det man skulle kunna fundera på, det är ju om någon form av, hur ska vi säga, permanent förhandlingsperson borde tillsättas för att hitta de här liksom lite smidiga kanske premierna för att klara att hantera lokala
lokala behov, att ni kanske inte riktigt har de verktyg som skulle behövas för att till exempel hantera snabbt situationen i Stockholm. Den måste ju lösas innan slutet av augusti 2019 när Stockholm Exergi fattar sina beslut. Mm. Så att där tror jag vi behöver någon typ av koordinator under de här känsliga åren framåt, när dessutom en stor del av klimatomställningen drivs på. Jag tittar ut i publiken och så vet jag att här sitter representanter för företag som är jätteduktiga på energilagring. Här sitter folk som är bäst i Sverige på internetbaserad konsumtionsstyrning. Och de sitter bara och studsar i stolarna och tycker att ni kan inte bara prata om tillförsel, vi måste ju prata om hur man hanterar elen i systemet och styrning av konsumtion och sånt. Har ni några medel för att använda det i såna här situationer, Per? Ja, det är sånt vi tittar på faktiskt. Det finns ju det här projektet Coordinet då, som är ett samarbete mellan E.ON och Vattenfall. Svenska Kraftnät är med där och Uppsala kommun. Det är flera demonstratorer och det är en del av ett EU-finansierat projekt, Horizon 2020. Och där tittar man på hur man kan dra nytta av en vilja att vara flexibel i sin konsumtion och hur man kan koordinera det mellan distributionsnätet och då transmissionsnätet, stamnätet. Ja. Och det ser jättespännande ut och det är en del av lösningarna. Vi pratar ju om ett utvecklingsprojekt och vi pratar om en pilot 2021 och så vidare, så det hjälper inte Stockholm i det här läget. Men däremot har vi en del, jag ser att Johan Nissen är här som är ansvarig på nätdivisionen hos mig för forskning och utveckling. Och vi har ett par spännande projekt där vi tittar på en ny högtemperaturlina till exempel, som vi kan överföra momentant mer effekt då. Och sen tittar vi också på dynamisk mätning av kapacitet i linar. Och då kan vi också kanske nyttja de här existerande gamla ledningarna som matar in mot Stockholm på en högre nivå ett antal år till då, tills de behöver bli utbytta till permanent lösning med högre effekt. För några år sedan så gjorde vi på Chalmers en liten simulering där vi tänkte oss att i ett villaområde, så utan att nätbolaget hade någon som helst möjlighet att spela med, bara kunderna valde att låta sina datorer titta när elpriset var som lägst på dagen eller på dygnet, och så klockan 01:00 så skulle alla sätta igång och ladda sina elbilar och köra igång sina värmepumpar. Ja. Och då var det väldigt lätt att visa att elnätsbolaget, de hade ju redan lovat på 20 ampere till varenda hushållskund, så när alla drog sina 20 ampere då rasade nätet. Ja. Så det visar ju att det är nödvändigt att nätbolagen faktiskt får ge incitament till kunderna och inte bete sig optimalt enbart med hänvisning till elmarknaden, utan det ska också ha någonting med nätet att göra. Ja, precis. Går det att få funka idag eller finns det lagstiftningsbrister här? Jag tror att idag är det inte tillräckligt lönsamt. Det behövs mer ekonomiska incitament för att driva på för den här typen av lösningar, helt klart. Vi försöker dra vårt strå till stacken genom att vi har gått ut med en förfrågan nu där fler kan vara med och delta i de här balanseringstjänsterna. Så vi köper och säljer elektrisk effekt för att balansera nätet. Och det har vi gjort hittills till 100% med vattenkraften. Vi har dragit på eller dragit av vattenkraften i norr för att reglera nätet. Men nu vill vi också erbjuda stora förbrukare, stora industrier och koppla ifrån sig under perioder för att hjälpa till med balanseringen. Så vi drar med våra tjänster, försöker vi skapa marknad för det. Men här måste ju E.ON och andra ner i näten också jobba. Ner i näten, precis. Finns det lagstiftningsförutsättningar för det? Vet du det? Om det är något som går att göra? Det är inte mitt expertområde, men jag tror det behöver jobbas med den frågan. Och det var uppe i flera av debatten och panelsamtalen här under veckan också. Mm. Ja, är det någon av alla experter i publiken som vill ta tillfället att ställa en fråga? Ni ska veta att ni blir filmade och sådär, men ni har chansen. Nej. Ja. Ska vi se. Finns det någon handmick här? Ja, där kommer en flygande. Peter Engström heter jag, Sysav Malmö. Och min reflektion både till Stockholm och till regionen är ju att det är inte så många år sedan som vi hade biogasen som den främsta drivmedlet på kollektivtrafiken.
Och nu är den precis införd och full försörjning. Och då ska vi gärna ställa om till eldrivna kollektivtrafik istället. Och som bidrar till effektbehoven. Varför inte låta biogasen fortsätta leva sitt liv tills de anläggningarna har levererat klart? Ja, Gustav och Metta vill svara. Metta får börja. Du har mick på dig. Vi har ett långt avtal när det gäller leverans av biogas till Region Stockholms bussflotta som ju blev helt fossilfri i augusti förra året när jag fortfarande var miljölandstingsråd. Vi ser det ju som att man ska arbeta med olika instrument i olika delar av geografin. Elektrifiering är en väldigt bra lösning i de tätaste lägena där den både bidrar till minskade emissioner, de är ju låga även med biogas, men också minskat buller. Och så tänker vi oss att biogasen har en roll i de lite längre transporterna, så det finns absolut en plats för biogasen även i framtiden, även om inte alla delar är dellöst. Metta, du har mikrofon på dig. Ja. Jag svarar delvis samma som Gustav. Som du vet, Peter, så är jag en varm anhängare av att vi ska köra regionbussarna fortsatt. Och bilar, det är en jätteviktig bil av bilflottan. Och i Skåne har vi en möjlighet att tiodubbla, en potential till tiodubbling av biogasen. Och där är det importregler som har gjort en osund konkurrens som gör att det inte växer. Men jag vill samtidigt passa på när jag har ordet. Om jag vet inte om här sitter någon företrädare för regering eller riksdag här i rummet. Regeringen är det sannolikt inte, men riksdagen eller någon annan nationell beslutsfattare. Alltså använd oss i Skåne. Använd regionen. Regionen är kompetent i de här frågorna. Vi har ett trafikförsörjningsansvar där vi är trafikhuvudman. Vi har ett bostadsplaneringsansvar. Vi samordnar. Vi har en vana att jobba ihop med kommuner. Ge oss uppdraget att ta fram en effektplan. Vi har ett nätverk redan. Vi behöver jobba med detta. Och vi hade behövt involveras med den kunskapen. Så jag hoppas att det kunde ge ett uppdrag till regionerna att vara mer med i den här debatten. Vi behöver hänga ihop, va? Kommentera det här med att regionen framsynt. Och ja. Vi hade ett väldigt bra seminarium igår på Region Skåne om elektrifiering av bilar, personbilar. Och det var flera biltillverkare som var med då. Och just att elektrifiering av bilar kan vara en del av lösningen också. Vi pratar om det här med flexibilitet. Ja. Och vehicle to grid, vi säger att elbilen är kopplad till nätet och kan också mata in elektrisk effekt när den när det finns behov och det finns laddade batterier. Och det är flera bilföretag som redan har den här typen av lösningar. Antingen framme eller på väg ut. Och det görs ju en pilot i Kungsbacka bland annat där en av biltillverkarna har levererat en stor fordonsflotta som ska koppla sig till nätet och kan vara också en lokal balanstjänst genom de batterierna de har. Det finns många möjligheter. Korta inlägg nu då. Metta först. Ja, det låter här som att vi alltid måste vara en elregion som inte har effekt. Så det räcker att vi ska ligga och bara producera 3 och använda 13. Så måste det inte vara. Vi har en stor potential i södra energiområdet vad det gäller speciellt vindkraft och havsbaserad vindkraft. Ja. Och i den rapport som Energimyndigheten gav nu i maj när det gäller att få 100% förnyelsebar el så säger man att det finns en potential på 25 terawattimmar i Skåne vad det gäller vindbaserat. Och det finns det måste vi sätta igång och planera för. Lite mer och då hamnar man, det är också en robusthet i det, ett säkerhets. Ja. Det kan jag säga att det är redan på gång. Liksom, att vi ser i våra ansökningar om ny anslutning att i oktober i fjol så hade vi totalt sett 18 000 megawatt ansökningar om anslutningar till stamnätet. Och 8-9 000 av dem var i södra elområdet, SE4, Skåne, det vill säga. Och mycket är relaterat till havsbaserad vindkraft. Ja, Louise? Ja, vi verkar vara rörande överens om vår problembeskrivning här och att vi liksom ska samverka med. Men jag tänker för som pågen här så hjälper inte det så mycket att vi känner att vi har långsiktiga lösningar. Även vindkraftverk tar ju lite tid att få upp det. Så att ett medskick här handlar ju det som det vi kan skicka till att vi behöver hjälp i den absoluta akuta närsituationen. Hur kan vi vad behöver vi jobba med för att få på plats en lokal elproduktion som kan ta och kompensera för detta? Ja. Och det är ju, nu är det storstadsregioner men det här kommer ju sprida sig i en stor del av södra Sverige. Och det är väl lite det vi kanske kan enas om att vi behöver, hur det sättet ska vara om man behöver någon samordning eller någonting men som faktiskt konkret kan lite snabba upp arbetet med att få på plats åtgärder som gäller här och nu. Som kan vara lite mer till hjälp kanske för företag som Pågen eller andra i hur man kan lösa
situation här. Långsiktigt kommer vi fixa det, men det är en bit till 2028. Ja, Anders får näst sista ordet på 15 sekunder, tror du ordnar sig? Ja, jag är övertygad om att det ordnar sig för oss, men tyvärr så tror jag bara att problemet flyttas. Och jag tror att det bästa man kan göra nu är att stoppa de förslag som förvärrar och sen så komma överens om en gemensam färdplan med näringslivet, så tror jag det här kommer lösa sig. Okej. Tack ska ni ha. Det är 8 sekunder kvar. Jag ska säga att det här har varit ytterligare ett av seminarierna om effektproblemsituationen i vissa tillväxtområden. Vi har hört om Svenska kraftnät den här gången. På tidigare seminarier har vi hört mycket om flexibilitet och behovet av att vi får kunderna att ta hänsyn till effektbristsituationen vid varje timme för att på ett effektivt sätt använda den energi som finns. Det här är med säkerhet inte det sista seminariet om effektproblem i Sverige. Men grunden till problemet är ju att vi har fått gott om billig, förnybar, koldioxidfri el som gör att man kan börja ersätta bränslen med el i transportsektorn och annat. Och det är ju i grunden en bra anledning till att vi har problemen. Låt oss se till att lösa dem. Tack ska ni ha. En applåd för våra paneldeltagare.